Tack bästa Romina. Tack alla ni där ute som lyssnar och tack alla ni som är här. Det låter som vi är jättemånga när man lyssnar på applåderna. Vi lever en annorlunda tid som Romina precis beskrivit. I dagarna för ett år sedan gick vi Pride-tåget alldeles här utanför. Tusentals människor gick nära sida vid sida för att hylla kärleken. Den självklara rätten att vara den du är och den du vill leva med. Inga restriktioner, inga rekommendationer. Bara glädje, närhet och kärlek. Vem kunde då ana att jag ett år senare skulle stå nästa på samma ställe och hålla tal? Men långt ifrån den verklighet som vi då tog för given. Idag är större sammankomster än 50 förbjudna. I andra länder med samma typ av demokrati som Sverige har man vidtagit ännu långtgående åtgärder. Du är enbart tillåten att vistas ute viss tid på dygnet. Myndigheterna har stängt ner hela verksamheter. Bryter du mot lagen riskerar du böter. Det är verkligheten idag. Låt detta bli vår generations påminnelse om hur skör friheten och öppenheten är. Coronapandemin aktualiserade den liberala grundtanken. Friheten måste försvaras. Det har varit en svår vår. Många har fått göra stora uppoffringar. Inte minst personalen inom hälso- och sjukvården och alla äldre som behövt isoleras från nära och kära. Ingen vet hur hösten blir. Det kan bli sämre igen eller så blir det bättre dag för dag. Oavsett så måste återstarten av Sverige påbörjas nu. Vi ska höja beredskapen. Sverige får aldrig mer stå så sårbar inför en kris som när coronapandemin slog till i våras. De hjältar som arbetar inom sjukvården ska få bättre arbetsvillkor. Sjukvården levererade, men medarbetarna har fått arbeta under mycket stor press. Aldrig mer får svensk hälso- och sjukvård vara så sårbar inför uteblivna leveranser som vi var i våras. Äldreomsorgen och hemtjänsten ska rustas upp. När du behöver omsorg ska den stärka din hälsa. Inte utsätta dig för risker. De som vårdar dig ska inte vara fler än att ni kan bygga personliga relationer och att ni kan förstå varandra. Den största kompetensbristen inom äldreomsorgen är språket. Vi behöver språklyft inom äldreomsorgen. Den personliga assistansen måste återupprättas. Minutjakten ska stoppas. Alla ska kunna bli sitt bästa jag. Vi ska öka tryggheten. Utbyggnaden av polisväsendet ska fortsätta. Förstärkningar av åklagare, domstolar och kriminalvården måste till. Och vi måste göra mycket mer för att förhindra att barn rekryteras till kriminella gäng. Idag kommer jag presentera de första delarna i Liberalernas återstartsprogram. Idag lägger vi grunden. Sverige ska vara ett land där friheten, tryggheten, möjligheterna och egna ansvaret omfamnar alla, inte bara några. När jag för 20 år sedan gav mig in i politiken så var det för att bryta med den mentalitet som byggde utanförskapsområdena som redan då präglade många av våra städer. När jag för 10 år sedan lämnade politiken så var det för att jag kände jag kunde inte göra mer. Och idag, förra året, så kom jag tillbaka. Och det är för att jag ser att utanförskapsområden har fortsatt att växa. Jag accepterar inte. Det här är en fråga om frihet. Det här är en rättvisefråga. Att samhället har misslyckats med integration visar inte minst Jämlikhetskommissionens betänkande från förra veckan. Slutsatsen är tydlig. Problemens storlek har underskattats.
Och vi kan inte lösa bostadsbristen, diskrimineringen och problemen på arbetsmarknaden separat från det grundläggande integrationsproblemet. Det är det som är slutsatsen. Även om utredningen innehåller delar som man kan ifrågasätta, till exempel att höjda skatter på arbete och innovationer inte leder till att fler får möjligheter att lämna utanförskapet och ingå i innanförskapet, så finns det mycket annat som vi bör ta till oss. Behovet av stora investeringar för att öppna arbetsmarknaden för utrikesfödda till exempel. Förebyggande insatser för att hindra att unga blir kriminella. Ökat statligt ansvar för skolan. Och som Liberalerna presenterade i tisdags, göra det möjligt för fler lärare att vilja söka sig till skolor i utsatta områden. Jag vill vara tydlig till dem vänster ut som tror sig ha monopol på jämlikhetstanken. Det har ni inte. I vårt Sverige ska flit och ansträngning löna sig. Med förutsättningarna, möjligheterna och livschanserna ska vara lika. Ingen väljer sina föräldrar. Ingen väljer att växa upp i ett utsatt område. Ingen ung väljer att leva i ett parallellsamhälle. Och det är därför som Liberalerna har ett lika enkelt som radikalt krav. Sverige ska inom 10 år inte ha några utsatta områden. Det är det arbetet jag åtagit mig. Håll mig ansvarig. Jag har 3400 dagar på mig. Och jag vet idag, till skillnad mot för 10-20 år sedan, att det är fler som nu har samma insikt och fler som nu har samma mål. Det är utanförskapsområden som ofrihet och otryggheten har slagit rot. Det är där behovet av frihet, trygghet och mer liberal politik är allra störst. Ojämlikheten blir kanske allra tydligast om man lyssnar till de unga. I barnombudsmannens kartläggning av ungas tankar och framtidsdrömmar berättar 14-åriga Jehan vad han kämpar för. Jag vill få ett ganska bra jobb. Och en ganska bra fru. Och att hans barn ska gå i en ganska bra skola. Det är inget fel på den här drömmen. Men det skär i mitt hjärta. Att våra barn önskar sig så lite av livet att det bara ska gå ganska bra. Att växa upp i områden med hög arbetslöshet. Aldrig se sina föräldrar gå till jobbet. Att gå i en dåligt fungerande skola och aldrig ha höga krav på sig. Det får våra barn att önska det allra minsta av livet. I mitt Sverige, möjligheternas land, ska barn växa upp med framtidstro. Det ska vara sedda redan från förskolan. Det ska aldrig riskera utnyttjas av kriminella gäng och fundamentalister. Det ska vara tryggt i varje bostadsområde för varje 12-årig flicka och pojke, oavsett var i landet man bor. I mitt Sverige ska också barn som växer med små möjligheter våga drömma stort. Sverige ska vara möjligheternas land för alla. Under ett skolbesök i ett utsatt område så hade jag samtal med rektorn som tidigare på uppdrag av Skolinspektionen hade tagit över skolan. Och hon återberättar när hon samtalar med en elev där hon ställer frågan: vilket gymnasieprogram ska du söka kommande höst? Och eleven svarar: jag vet inte. Jag går i 9:an och jag kan inte läsa. Jag har ingen framtid. Han är bara några år äldre än Jehan, men här finns inga drömmar. Det här är inte ovanligt. Barn som inte blir sedda eller hörda förrän det är för sent. Det här strider mot allt det som jag vill att Sverige ska vara. I återstarten av Sverige måste skolan komma i första hand. Det är i skolan vi lägger grunden för integrationen, för framtidens arbetsmarknad och innovationer. Och det är i skolan vi förebygger framtidens brottslighet. Ni som är här idag håller i er hand ett delprogram från Liberalernas återstartsprogram som handlar om skolan.
En del av de förslagen ni läser är känt sedan tidigare. Andra är nytt här för idag. Allt bygger på insikten att inget gör mer för lika livschanser än att skolan är lika bra i hela landet. Vi vill stärka förskolan och ge fler barn möjligheten till språkutveckling. Vi vill att det införs en kartläggning av barns språkkunskaper och ordförråd. Vi vill ha högre krav på förskollärare och barnskötare att de kan och kan lära ut svenskan. Vi vill att förskolans läroplan tydligare prioriterar det svenska språket i förhållande till andra. Och det här är viktigt, särskilt i områden där barnen har annat modersmål. Och vi vill göra den allmänna förskolan obligatorisk från 5 års ålder. Idag är det ofta de barn som behöver det mest som inte går där. Det vill vi ändra på. Jag säger gärna som Jan Björklund. Klassresan börjar i klassrummet. I augusti har 120 000 barn sin första skoldag. När de går ut 9:e klass efter ett decennium, då har de gått färre antal timmar i skolan än elever i flera jämförbara länder. Och alldeles för många av dem kommer sakna gymnasiebehörighet. Det här hör ihop och det här måste vi ändra på. För det första vill vi att lovskolan som idag bara erbjuds till elever i årskurs 8 och 9 ska obligatoriskt också erbjudas till elever i årskurs 6 och 7 som riskerar att halka efter. Insatser i den svenska skolan måste vara tydliga och tidiga. För det andra vill vi bygga ut timplanerna i ett antal centrala ämnen. Vi har gjort det en gång tidigare i matematik och idrott. Det är dags för nästa steg. Tyngdpunkten ska ligga på svenska språket och de tidiga årskurserna. Detta är särskilt viktigt för de elever som kommer från hem utan pådrivande föräldrar och utan fulla bibliotek, fulla bokhyllor i vardagsrummet. Inget kan ersätta undervisning i klassrummet och inget kan ersätta det svenska språket som nyckel till integrationen. De låga förväntningarnas förtryck ska rensas ut. Ingen ska komma in i årskurs 9 utan att kunna läsa. När vi återstartar Sverige tar vi liberaler med oss också att denna vår med all tydlighet har visat hur viktigt näringslivet och tillväxten är. Vad som händer när hjulen slutar snurra. När konkurserna sprider ut sig. När ingen längre kan köpa och ingen längre kan sälja. Vi har i bred politisk enighet mött detta med över 100 miljarder kronor i skattesänkningar till stöd till Sveriges företag och företagare. Denna höst kommer visa om andra också gjort samma insikter som liberaler. Hittills har vi kunnat nå enighet. Jag hoppas och tror att det gäller också framåt, för utmaningarna vi har framför oss är stora. Det största BNP-fallet i modern tid. Företag som fortsätter att blöda. Den tredje högsta ungdomsarbetslösheten och en integrationsskuld på över 1 miljon utrikesfödda svenskar som lever med risk för fattigdom. Jag vill vara tydlig med en sak. Arbetslinje är det som bygger Sverige starkt. Det är arbetslinjen som är svaret på den största klyftan vi har i samhället idag, mellan dem med arbete och dem utan. Liberalerna kommer inte acceptera att vi går tillbaka till bidragslinjen eller att vi vattnar ur LAS-reformen. Det måste bli enklare att anställa och det måste löna sig bättre att gå från bidrag till arbete. Det är därför liberalerna i budgeten vill sänka skatt på de allra lägsta inkomsterna med 500 kronor per månad. Genom att uppmuntra människor att anstränga sig och ta eget ansvar får de också egen makt och ökad frihet. Det är i grunden en rättvisefråga. Liberalerna kommer heller inte acceptera utgångspunkten från de som nu vill ställa företagare mot oss andra. De som nu ropar på skattehöjningar och krav på återbetalning av våra insatser. Företagare är också vanligt folk.
De försörjer sig och andra genom sina ansträngningar genom att driva butiker, små bussbolag, frisörsalonger, eventarrangemang och resebyråer. Och som nu riskerar sina livsverk att gå upp i kras. Inte för att de har misskött sina affärer. Inte för att de har haft en dålig affärsidé. Företag som i mars hade orderböcker fulla med ordrar, men sedan dess utan egen förskyllan har tappat 50, 60, 70 och ända upp till 80% av sin omsättning på bara några månader. Allt välstånd börjar med företagare. För att få ekonomin på fötter krävs åtgärder som inte bara räddar dagens jobb, utan också utvecklar och hjälper morgondagens arbetsgivare att utveckla nya företag. Det som idag inte är mer än en idé i en källarlokal kan imorgon vara ett börsbolag som Spotify med sin stora terrass här rakt framför mig. Det är den förståelse som leder till att liberalerna drar slutsatsen att vi behöver 30 miljarder i skattesänkningar på jobb och företag i höstens budget. Det ska löna sig att arbeta, men också att anställa. Det ska löna sig att växa, utvecklas och investera i Sverige. Medan de andra nu pratar om att det svenska näringslivet står i skuld till staten, så vill jag säga som det är. Det är ni företag som har tagit notan. Det är ni företag vi har att tacka för allas vår välfärd. Det är vi som står i tacksamhetsskuld till er. Partivänner, Sverige ska vara ett land där friheten, tryggheten, möjligheten och allas ansvar och det egna ansvaret gäller alla, inte bara några. Det var där någonstans vi började och någonstans där jag vill sluta. Friheten ska vara allas. Den ska vara din även när du behöver äldreomsorg, vård eller assistans. Tryggheten ska vara allas. Aldrig ska ditt bostadsområde få begränsa ditt liv. Möjligheterna ska vara allas. Skolan ska inte lämna någon utan drömmar. Och det egna ansvaret ska vara allas. Anstränger du dig i Sverige ska du veta att du också kan lyckas. Tack för att ni har lyssnat. Nu återstartar vi Sverige. Wow. Vad stolt jag blir att vara liberal när jag...